Susan! God morgon på er! Ja, det kommer inte vara morgon när ni tittar på det här. Eller det kanske det är, vad vet jag, när ni tittar på det här. Men det är morgon för mig när jag spelar in det. Och det är även morgon för Kasper och Evelina som vaknar i sin fantastiskt vackra säng. Med utsikt över havet och allting. It's very nice. I förra avsnittet så... Ja, i förra avsnittet såg vi att det kom en häxa och hälsade på stackars Evelina. Men hon verkar inte göra någonting sådär. Så det var lugnt, eller vad man säger. Och Kasper har nu tänkt att plocka upp alla de här grejerna. Men sen får han gå och bada, för han är väldigt smutsig. Jag hade nog en tanke med det här. Sen någon gång så ska vi ju se till att Alva får ta och fånga den här, för att han vill ju jättegärna fånga en sköldpadda, och här är den för sköldpadda, men han fick inte gå ut för att det var mitt i natten. Men nu ligger han och sover här och ja, han har sin säng inomhus. Det tycker jag är väldigt skönt för honom. Evelina käkar tydligen lite frukost och Kasper fixar med trädgården. Hörru du var inte klar med den trädgården. Kolla, det har ju kommit apelsiner och äpplen till oss. Gud så bra. Han har ju en utmaning här att han ska odla bra äpplen. Nu vet inte jag. Vad 17 var det nu då? Alltså den här videon. Den här serien är ju ordets förföljd. Det är helt hysteriskt. Oj, vad är Kasper iväg och gör egentligen? Hallå, vart tog han vägen? Ja just det, han är här ja. Han ska sköta om trädgården och sen gå och plocka upp det här tydligen. För att jag vill att han ska plocka upp allting. Ni såg ju själva vad som hände med kameran. Och sen... stod jag och försökte fixa det här. Jag bara, men varför fungerar inte min kamera? Den bara stod och blinka. Logitechs himla skitmjukvara. Bara... rent ut sagt. Vad händer då? Så det bestämde jag mig för. Jag bara, jag struntar i kameran, okej? Okay? Jag spelar in det här avsnittet utan kamera. Jag bryr mig inte, det blir ingen kamera. Ja, vad händer då? Ja, men då ramlar... Då händer någon form av olycka i sovrummet. Där min dotter och sambo trodde jag låg och sov. Men nej, dottern hade vaknat. Jag vet inte vad som hände. Men hon hoppade slash ramlade av sängen i alla fall. Ilska. Och sen gjorde jag en Elsa-fläta fel. Och så här, men nu verkar vi vara på banan här. Kaspar håller på och sköter sin trädgård. Och ingen har blivit uppäten ännu. Katten lever. Det verkar ju bra. Han verkar sköta sig ganska bra själv här. Precis som katter gör för det mesta. Mm. Han är ju helt loppig. Det får vi nog ta och fixa. Jag vet inte vad... Jag tror att jag sa till Evelina och gör det förut, men det verkar ju inte ha fungerat. Om man säger, är du kissnödig också eller? Ja, tydligen. Han har kommit på själv att han ska gå och kissa. Alva fyller år, yay! Idag ger han sig ut på nästa del av livets stora äventyr. Varför inte köpa en tårta och fira honom med en fest? Vi har redan köpt en tårta, jag hoppas inte den har blivit dålig. Men vi kan skaffa en fest. Vad är klockan? Vad är det för dag? Det är lördag klockan 7. Det är perfekt att fylla år på en lördag. Det tycker jag. Det där är fortfarande inte... Jag tror alltid att det här är deras inventory. Men det är ju den här ryggsäcken som är det. Nu går Kasper omkring med skitmycket grejer. Det måste jag ta reda på sen. Evelina har minsann en tårta. Den kan, men då kan ju... Här är telefonen. Och då vill vi ordna fest. Här. Vill vi. För att vi ska inte ha några extravaganser nu. Men hon får vakna först. Oj, hon vill ha totalt 2 barn. Oj. Ja, det blir lite knepigt. Och så vill hon köpa en bisköterbox. Och det hade jag kollat vad det kostar. Men det har jag glömt nu. Åh, det finns ju fortfarande ingen sökruta. Men doxy. Jag kommer ju aldrig ihåg. Är det underhållning? Hobbysar? Var är hobby? Nej, det finns inte hobby. För det skulle vara alldeles
Lätt. Här är hobby. En biskötarbox kostar 275 simdaler. Så det är... Jag vet inte vad man ska göra med de här biljetterna. Jag struntar i dem. Jag säljer dem istället. Bort med dem. Sådär. Nu kommer jag säkert ångra det bittert senare. Vad är det här? Vad har han har ju en utmaning här. Att han ska ha... Du måste odla 3 äpplen av fin kvalitet eller bättre och leverera dem till restaurangen. Fin kvalitet. Okej, så han har ju bara bra äpplen. Det var ju tråkigt. De här är bra allihopa. Den här är normal, så den säljer vi bort på en gång. så att om vi kan ju plantera ett av dem. Så. Och sen så säljer vi resten. Så där. Nej, men, allihopa sa jag. Så. Plantera här. Alva på värsta kön. Och sen kommer han bli alldeles för typ obekväm. Så han kommer inte göra allt det här. Så kommer jag bli sur. Det är liksom, det är sen gammalt. Men ja, oh, han har ju liksom inte ens skördat de här ännu. Ja, ja. Han får väl hålla på där då. Evelina får sova färdigt. Får göra. Oh, det som jag hatar med vinterhalvåret är att min hud i ansiktet blir helt så här, torr. Oh, kolla, Kasper sprang iväg. Och han tänker försöka fånga sig en sköldpadda. Det här är inte Kasper, det här är Alvar. Alltså jag gillar att de bara springer som om det brinner någonstans. Oh! Eller liksom, det ser ut som på avstånd i alla fall. Nu ska vi se. Fångar han den då? Yay! Nu fångade han den. Ska vi se. Nu har vi råd med en bikupa by the way. Så att det ska innan jag gör något dumt. För det vill Evelina gärna ha. Hon tyckte att den där honungen, det var finemang, det ska vi ha. Om jag hittar tillbaka till den. Det var ju här underhållning. Tjosan hejsan. Fru Stingsliks biskötarbox. Var ska vi ställa den då? Vad är fram och bak? Okej, vi ställer den här. Lite på måfå. Oj. Inga interaktioner tillgängliga. Nej. Nej, det är för att jag hade ett barn på halsen. Städa boxen, röka och mata bina. Mata bina. Det är säkert bra. Men, ja just det. Ah, den här kostar ingenting, så den kan du få behålla kvar. Så där. Nu måste vi så här... Såg ni att en var fin där? Den vill vi plantera och de andra vill vi inte plantera. De vill vi sälja bort. Jag tänker så här att vi ska köpa någon form av ställe och ha den där sköldpaddan på. Om det går. Nu ska vi se. Vilken rad är alruna? För de ser inte ut så här. Där. Apelsinkärnor. Jag har en rad av träd här på gång. Förstår ni? Den är inte så rak den här raden. Men det gör ingenting. Enastående. Då gör vi så att vi säljer den som är fin. Och så ska vi... Sallad. Här är vinrankorna. Det är väldigt viktigt att man planterar de här precis där det ska vara. Champignon. Utmärkt. Så. Var ska vi ha champignoner? För det hade vi väl inte innan, det tror jag inte. Ja, som vanligt kommer ju Kasper. Han kommer ju bara... Han har väl behov... Nej, han har varit på toaletten i alla fall. Det var ju fint. Fint! Men vad kostar en sån där... Åh, herregud. Det är inte sån där vi behöver. Gnagare, ormterrarium, sköldpaddsterrarium kostar 350 minsann. Hur ska vi få råd med det då? Jag jobbar på att... Och sen har vi den här kardinalen Sture här. Om han, den får han leka lite med. Så. Vi kan göra så här att han får ju lek med den då. Jag hoppas han inte smiter om man leker med den. Åh, sköldpaddis! Hello! Jag tänker så här att då har man den inte i inventoriet så länge och då smiter den inte. Jag vet inte om det funkar så. Nu ska vi ha festtyp. Födelsedagsfest börjar. Ja, men det är lika bra att börja på en gång. Åh, det här saknar jag verkligen. Att kunna så här, vi kan ju ta den på eftermiddagen istället så att vi har liksom... Ja, men vi tar klockan 12 istället. Och sen tar vi badkläder. Även ta ledig klädsel, det blir jättefint. Och sen så... Okay. Kan jag inte markera flera? Nähä. Då bjuder vi in alla vi känner, vilket inte var speciellt många, nej. SS-stav Alvina, Jadalm, Rain, Mörk, André. Andrei.
Nej. Födelsedagskalaset börjar klockan 12. Gör dig i ordning. Gå och käka någonting. Gå hem. Så kan de... Vad händer nu då? Nu händer någonting dåligt säkert. Jag har inte läst här. Alva Mörk börjar må lite illa. Vad då då? Varför mår han dåligt för? Ja, vem vet. Han får väl gå och lägga sig idag lite. Eller ät något. Ja, han är upptagen med att leka med den där förstås. Så kan det gå. Jaha, då satte han igång och planterade de här före han fick äpplena. Ja, det kan man ju göra. Huvudsaken är ju att allting blir gjort liksom. Nu fick vi en tidning också. Skulle inte... Nej, man kan inte... Jag tänkte att Alvar kanske ville hälsa på den där pojken. Få lite kompisar. Men han blir ju snart tonåring och då kommer den där kompisen vara för ung. Det går lite så här dåligt för mig med... De skulle ju ha massor med djur. Men nu har de bin i alla fall. Det är ju, de kan ju vara skitmånga. Det är tusentals djur här. Titta vad många de är. Ni kan ju räkna. Så det går jättebra här. Varför har vi inte sånt här i Sims 4 för? Nice. Kan man redan göra någonting med den där kanske? Rök ut boxen. Skörda honung. Ingen honung har producerats ännu. Nej. Ja just det, jag har ju ändrat upplösningen på hela den här. Så att nu blir väl interfacet skitlitet. Så nu ser väl inte ni så bra vad jag gör. Men vi gör sådär då. Om hon vill ha två barn, då får hon väl försöka skaffa det. Måste kissa. Gå och kissa då. Ja, du ska inte tro att du är färdig, men du får ju faktiskt gå och... Du har just adopterat ett innehusdjur, va? Ah, ja. Va? Vad händer nu? Vadå? Att jag har adopterat ett innehusdjur? Ja, en katt, ja. Ja, men det var ju liksom för flera avsnitt sen. Hallå! Ja, innan din katt eller hund anländer bör du se till att du har förberett dig. Det har vi ju inte gjort riktigt. Just det, vad kissar den här katten? Han kissar väl på marken. Duktig kisse. Det tror jag. Åh, vi måste ju ta de obligatoriska kattbilderna. Som man kan använda. Kissen då. Alltså han är lite gammal. Jag gillar ju att sätta en kattbild som titelbild på den. Egentligen borde jag döpt alla avsnitten till katt. Eller någonting. Fina katter. Jagar möss. Gör saker tillsammans. Men du har inte skördat ännu. Ta och skörda här nu. Så att jag kan redigera dina växter ordentligt. Sen vill han ju lära sig att fiska också. Och vara händig. Vill han göra. Han har så mycket ambitioner den här karln. Och så vill han ha en perfekt trädgård. Japp. Men varför går han aldrig och badar för? Är det något fel på det här badkaret eller? Ta ett bad. Eller fast jag tänker så här. Innan han gör det. Oj, festen börjar ju. Okej. Jag tänker att han måste bada kissen. För det är synd om kissen. Kissen har loppor. Kissen har haft loppor jättelänge och ingen bryr sig. Men nu är det fest. Oj, den första gästen har anlänt och det är dags att dra igång festen. För att festen ska bli lyckad måste du se till att alla har trevligt. Ja, okej. Varför är det så här? Jag förstår inte. Ja, Evelina har i alla fall en tårta här. Och hon har gjort mackor som alla kan äta ifall de är hungriga. Vi har ingenstans att ställa den här tårtan. Mäh! Då får vi väl... det finns fortfarande ingen sökruta. Gud vad man saknar en sökruta när man väl har haft den en liten stund. Jag tänker, om vi tar ett litet... Oh, vilken... Nej. Och då måste man köpa den. Jag tänker inte köpa någonting. Fast det var väldigt fint. Timmerskogens avlastningsbord. Okej då. Är du säker? Ja just det, nu kan det ta tid ja. Undrar vad det kostar då. I simpengar alltså. Oj, nu var det allting svart. Ja just det. Här har vi den här, det är en helt annan ju. Jag hade inte ens råd med det. Den där kostar 195. Oj, vilka spännande. Har jag de här? Den här, det har ett jättefint litet bord. Den ska vi ha. Den ställer vi där. Jag hoppas att det här funkar. Nej, det funkar inte. Varför funkar det aldrig som jag vill? Alltså, man kan ställa tårtor på avlastningsbord. Okej, och nu förlorade vi pengar för att jag gjorde sådär. Gud, så dumt. Ja, då får vi ta ett matbord då. Det billigaste ska vi ha. Det här är billigast. Det matchar inte. Men vi ställer det här bakom. Det här blir jättefint. Nej, det blir inte jättefint. Oj, just det. Tog de så här att det kostar pengar att
Det är bättre i Sims 4, för jag tror att så här, om man vill färga om det nu så tar de betalt för det, tror jag. I think. Eller? Jag måste bara testa. Nej, det gjorde de inte. Okej då. Det kanske bara är efter eller någonting. Jag, I don't know. Så, men det där ska vi väl i alla fall kunna ställa en tårtstackare på. Jajamän, det kunde vi göra. Hon ska inte blåsa ut ljusen. Vet du vad? Vi börjar med att Alvar blåser ut ljusen. Wee! Alvar mörk. Så, han vill också leka med sin sköldpadda. Och så vill han fånga en ödla. Ja, det kan du ju vilja. Men nu kan du bli vuxen och så du kan hjälpa till med trädgårdsarbetet. Ah, vem är du? Monty Magnum. Han hade läskiga ögon, såg du det? So scary eyes. Ja, så läskiga var de inte. Men lite läskiga. Evelina kan ju ta en oförskämd presentation. Ordentlig presentation. Så att han inte missar den. Så. Han bara springer runt här helt plötsligt. Ah, hon kom ju flygande på en kvast, hon, den här. Tante Alonien. Är hon bjuden på festen, undrar jag. Vi bjöd väl alla vi känner. I don't know. Den här André. Alva måste ju lära känna gästerna också. Undrar om han kommer ihåg det här efter att han har åldrats. Jag kommer inte ihåg hur det funkar. Men vi kan göra upp det i alla fall. Alltså, vad är det med häxor att de alltid står och gör äpplen? Alltså, det är som deras så här idol. Jag andra står ju bara och tittar sig omkring, men jag gör äpplen. Då slutar de bara för det, jag ville ha en närbild på. Men nu är det Alvars lilla stund här. Han ska bli vuxen. Så, alltså så här brukar jag alltid göra, så att hela upplevelsen blir ju förstörd för att jag ska ta bilder från alla möjliga olika vinklar. Och nu kollar jag så bara, undrar om jag spelar in. Jo, det är. Oj, ja. Nej men då börjar ju tårtan brinna. Alltså, what? Why? Alltså, ja, det här var ju liksom en eldig fest, eller vad man ska säga. Det är Alvars eldiga fest. Men vad ska man göra då? Alltså, hallå, nu har vi inte råd med en ny tårta. Hur skräpigt är inte det här? Vi får väl släcka elden, stå inte där bara skrik. Släck lågorna. Hallå, kom igen. Alltså, tror ni att ljusen är ordentligt tända nu, eller? För det tror jag. Mitt nya fina bord som jag köpte. Försäkringen täcker dina skador efter branden med 31 simoleon. Ja, för det var ju fint. Kan man använda den här tårtan nu, eller? Ersätt för 30 simoleon. Ja, gör det. Okej, och blås ut ljusen. Prova igen, Alvar. Det kanske går bättre den här gången. Det går så bra. Okej, den här gången tänker jag inte ta kort. Det var säkert den här häxan som gjorde det. Stå inte där och gör äpplen. Så att det börjar brinna överallt. Ondskefulla kvinnfolk. Okej, ja, kom igen. Åh, en tjej. Just det, han kände henne, ja. Han kände henne inte. Okej. Men det är en tjej där. How long will this go on for? Grattis på födelsedagen. Alvar har uppnått tonåren. Ångest och härjande hormoner kan göra det här till en svår period för alla simmar. Alvar kan nu börja arbeta genom att ta ett deltidsjobb. Fast hans betyg är fortfarande en stor faktor för hans framtida framgångar. På grund av hans framgångar i skolan får du välja en egenskap åt Alvar. Oh, jag får välja. Oh, jag vill ju inte välja. Och det finns, jo, här finns det faktiskt en slumpknapp. Vi slumpar. Han blev tankspridd. Nej, alltså vet du vad? För det är ingen bra egenskap. Jag bara slumpar och så bara nej. Fast, alltså grejen för tankspridd, det gör att den här kön här uppe kan bara försvinna. Bara för att han glömde bort vad han skulle göra. Det där är inte heller bra. Det är inte heller bra. Ryttare, det kan han bli. Okej, vi tar ryttare. Det var den första som jag accepterade. Det är ju faktiskt riktigt passande. Fast alltså, Evelina bara, are you my son? I'm not sure about that. För han ser ut som ett riktigt slimo.
Eller är det bara jag som tycker det? Det kanske bara för att han gör den där minen. Sluta göra den där minen. Hur ser det ut? Ja. Han ser ut som att han är uppvuxen på landet ungefär. Så, ja. Okej då. Så ser han ut. Så, om vi ska göra om han så kan vi göra om han den här. Jag vet. Så där. Då kan ju han... ja. Nu blev det ju plötsligt olämpligt att han började limma på den här lilla flickan här. Men hon växer ju upp sen. Jo. Kan man hälsa på henne? Vad är det? Nej, det är ju ingen ruschulkana. Du får gå ut och åka i ruschulkanan utanför. Men då får du ta på dig kläder ordentligt. Vi har inte ens ätit frukost, det borde vi göra. Nu ska vi se. Och Alvar vill ju... Han har en livslång önskan att ha jättemånga... Han vill ha 2 katter, hundar... Hästar, fåglar, ödlar, sköldpaddor, gnagare, ormar, fjärilar och skalbaggar. Betyder det att han har velat 2 av varje eller? Vadå arkbyggaren? Vadå arkbyggaren? Ah, ja. Ja, han vill ju ha 2. För att han vill vara som Noah så och ha 2 av varje djur. Så att han vill ju naturligtvis att de ska skaffa en till katt. Kan vi göra det nu på en gång? Hur gör man? Var är hans telefon? Här är hans telefon. Tjänster. Varje sim är unik och speciell och egenskaper ligger till. Ja, ja, ja. Adoptera ett husdjur från härbärge. För det har de råd med, de har så mycket pengar. Ja, vad är det här om förresten? Varför går man in och sätter sig på badkarskanten och äter bara för att inte jag har köpt några stolar? Vadå liksom? Och hon satte sig på toaletten. Du kan ju fälla ner locket om du bara sätter dig där för att käka. Hallå? Ja, ja. Finns det mat åt katten, eller? Ja, det gör det. Ja, men sen, då får väl du... Alltså, vem är det som inte badar katten? Alltså, okej. Okay, den som hinner först med att bada katten får göra det. Seriöst. Någon måste bada katten. De bara struntar i det hela tiden. Ja, köra upp det och köra upp det, men de bara nej. Ja, nu gick det äntligen. Are there no Phoebe? Men hallå! Ja, jag har precis upptäckt att allting blev väldigt ryckigt, så... Sa jag att den här serien är otursförföljd? Det kanske är det här spelet. Det här spelet kanske är... Vänta, jag gör så här. Jag sänker upplösningen lite. Jag provar det. Om jag hittar alternativ här. För att det här kanske är alldeles... Men vi vill ha 16:9, okej? Okay? Det här då. Godkänn. Oj. Men hur kan det här vara... Ja, det ser bra ut för er. Det ser inte bra ut för mig. För mig är allting utsmetat. But why? Ja, ja. Ja, men det är... Alltså, det ser verkligen bra ut i inspelningsprogrammet. Men det ser inte bra ut här. I don't know. Vi har i alla fall lyckats här. Hon är lite ung för dig, Alvar. Lyckades vi bada den stackars katten, eller? Nej, jag tror inte det. Åh. Sådär. Men nu måste jag gå ur spelet för att kolla. Kolla hur inspelningen blir egentligen. Så. Nu spelar jag in också. Det går inte att bada katten här tydligen. Oj, just det. Alltså det är så mycket problem så jag glömmer vad jag håller på med. Han ville ju ha en ny katt. Den här kissen var fin. Åldring också. Men jag vill ha en liten yngre katt nu. Den här är åldring. Vuxen, åldring. Ah, ja. Åldring, åldring. Så det här är den enda vuxna katten. Ja, men då tar vi gamma. Är du säker på att du vill adoptera ett husdjur? Husdjur innebär massor av ansvar. Och kräver gott om öm och kärleksfull omvårdnad. Ja, jag är alldeles säker. Ska hon fortsätta heta gamma? Eller ska hon heta så här Fluffsy? Oj, men inte med J. Fluffsy! Bara för att hon såg så fluffig ut. Fluffy blir uppsnyggad och undersökt för att komma hem till dig. Whee! Då borde ju han, alltså, måste man ha allt det här uppfyllt samtidigt eller? Jag vet inte. Oj, någon har ju lagt, vad är det som händer nu? Vad gör du? Alltså jag säger ju att hon har förhäxat Kasper. Aha. Bli mål för besvärjelse. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Ja. Jag vet inte vad jag ska göra med det, men våra nya huvudpersoner i alla fall, Alvar nu här.
i den här serien, för det har jag bestämt, för att nu kan han vattna alla de här växterna. Och så tycker jag att han ska skörda, eller vi kan ta sköta om trädgården då. Det blir en bra fest. Jag vet inte om det är nödvändigt att man har en fest. Ah! Okej, det laggar lite grann. Här borta, kolla. Han vill ju ha så här insekter och grejer. Fånga dem. Det finns en mängd föremål som din sim kan samla in i staden. Ja, det vet jag väl. Sluta. Plocka upp. Här. Och om vi plockar upp den här klumpen, då kan vi missa. Ja. Jag har tagit av min missilä. Ja, just det. Va, sitter du fast i den? Jo, för vi måste ju ha råd att sätta alla de här grejerna i någonting. Så det är viktigare än att bygga väggar runt sovrummet till hans föräldrar, eller hur? Alltså, ja, de har inte så jättemycket pengar de här. Så därför borde jag, egentligen borde jag sälja allt det här bara rakt av. Men jag vill inte. Där är okända frön. Okej, plantera alla då. Vad ska man göra med frön om man inte vet vad det är för något? Vi gör en okänd rad här. Det blir super nice. Här är okända raden. Vilken schysst fest, ja det är jättekul. Ja. Vad bra, jag ansträngde mig. Verkligen. Vad hände här? Ingenting. Alma Mörk lärde sig just grunderna i trädgårdsarbete. Han kommer alltid att minnas ögonblicket när alla bitar började falla på plats. Vad bra. Dina simmar sparar viktiga händelser i deras liv i en urklippsbok. Vad är det som händer här bakom kameran? Nothing. Nej, okej. Okay. Den här häxan, jag vet inte. Hon verkar ju lite oberäknelig. Jag tror det är dags att gå. Hej då. Okej. Okay. Hey, who are you? Melinda Berlin. Ah. Strunta in där svampen. Det finns... Varför kan hon inte... Jag trodde att hans kö var full. Hon hade ju... Alltså sånt här tycker jag är lite störigt. Så här. Folk är alldeles blonda och mörkhyade. För... Alltså ja okej, man kan ha så. Men det är ganska ovanligt. Vad jag vet. Vad händer nu då? Det händer för mycket. Kasper Mörk har just adopterat Fluffy Mörk. Ja just det. Här är Fluffy. Kasper, det var ju... Det var ju Alvar som gjorde det. Ah, ja. Han kommer alltid att minnas det här. Det går inte att zooma in så bra här. Hej Fluffy! Hon kan ju hälsa på vår andra katt. Vänlig. Nosa på. Mata bina. Sådär. Ska vi se. Vår nya kisse! Must take picture! Picture must take... Hallå, där. Oh. Lite scary ögon. Men... Alltså... Det är sant som de säger, by the way. Kvinnor som har barn, de har plötsligt börjat uppskatta kallt kaffe. Det är också så här... Oj! Hoppsan! Evelina då? Hjälp, bina anfaller! Åh nej, vad ska hon göra nu? Jag vet inte vad hon ska göra. Gå och bada. Det hjälper säkert. Ah! Biattack. Hon kan trycka bort den. Oj då, de gillar inte varandra. Hoppsan. Nej. Det var ju tråkigt. Vad ska jag göra åt det då? Det är inte de här gillar den. Går hon och käkar macka? Seriöst. Okej, okay. Ja men det. Den låg på golvet så varför inte? Och här är det massor med skräp som någon har slängt. Det är någon som inte sköter med. Sköt undan skräpet. Vad gör Alvar då? Håller du fortfarande på med det där? Vilken tid det tar. Här har vi ett normalt vinrövsfrö. Det säljer vi bort. Sen har vi stormhatt. Vad är det för kvalitet? De var inte så bra. Släng bort dem. Så. Apelsinkärna, normal. Bort. Alltså allting som är normalt det struntar jag i. För att då är det bättre att ha pengarna. Tycker jag. Bra. Normal är ju inte så bra. Men
Vi kan nog sälja de här också. Vi behöver ju massor med pengar. Och inte så mycket pengar i och för sig. Vad har du då? Du har... Jag kunde ju använda dem till att gödsla mig i och för sig. Det får väl Kasper göra då. De kommer få så mycket trädgårdsarbete att göra bara. Det är det som är problemet. Alruna. Hade inte vi vändel här någonstans? Röd vändel. Okänt speciellt frö. Det måste man ha färdighetsnivå 7 för att plantera. Så jag säljer bort det så länge. Vi kanske får nya. Förhoppningsvis. Bra sallad. Tryffel, jättebra. Så man kan ju ta och plantera eller lägga dem på marken och ta och plantera där. Kasper, det var också så där. Okej, då säljer vi den också. Så. Ja, det skulle vi inte ha gjort. Jag kan inte komma ihåg allting jag ska göra. Sådär. Så. Nu är Kasper trött igen. Oj. De ligger och vänslas de. Kela. Jag tror att det är så här att Evelina, hon vill ju ha en till unge. Så hon... Oj, vad gör man? Klaga på Alvar? Nej. Ta, hångla lite med en. Hon har lyckats få ner han i sängen i alla fall. Så hon tänker nog försöka skaffa ett litet barn med honom. Det tror jag. För hon vill ha två ungar. Hur går det med hans graviditet förresten? I förra avsnittet så var ju han alldeles gravid. Men nu har vi inte märkt av det alls. Försvann det igen bara. Kan du göra det? Ja, vem vet. I så fall gjorde det väl det då. Alltså, ja, de skulle nog helst gå undan och göra det där. Men har man inga väggar så har man inte. Jag försöker ju fixa väggar och sånt där. Nu har vi 202, men jag tror det kostar typ 1000 spänn att bygga ett sovrum här. Det får väl vara som det är. Vill han inte eller? Jo. Här händer det saker. Ja, nu vill de att han ska gå. Ja, han springer ju ändå iväg så... Går det bra då eller? Bisticken, ack vilken plåga. Evelina Mörk kommer att ha ont ett bra tag. Jajamän. Alva Mörk hade just ett bra födelsedagskalas. Han kommer alltid att minnas den läckra tårtan. Gratulerar, Alva har just förbättrat färdigheten trädgårdsarbete till nivå 3. Det gick väldigt fort tycker jag. Nu kan han gödsla sina växter med grönsaker, fisk och allt möjligt annat. Dyrt gödsel, bra bra bra. Det var därför jag inte skulle ha sålt den där svampen för att jag är knäpp i huvudet. Alvar fångade just en ljus skalbagge värderad till 30, ett ovanligt fynd. Alvar hittade en oslipad blåtpas som är värderad till 12. Men är det katterna de stör sig på eller? Just det, vi ska försöka köpa ett terrarium till den där. Det har vi inte råd med. Vi behöver en sån här fågelbur också, den kostar 350. Och sen så behöver vi ett sånt här som också kostar 350. Vad gör man med insekterna då? Smiter de inte de också? Och så vill jag köpa ett fågelhus. Och det kostar 1500 minsann. Gud vad jobbigt. Draken kostar 395. Allting är så himla dyrt. Men vad gör man med insekterna? Ingen vet. För att Alva lyckades ju faktiskt fånga det här. Och vad ska vi döpa sköldpaddan till förresten? Man kan ju döpa dem. Ni får ju skriva kommentarer. Nej, det får ni inte alls göra för att jag vill döpa dem på gång. Idun, vad ska en sköldpadda här i spelet heta? Jag vet inte, men jag vill säga en sak. Ja, säg det. Aha, vad smart. Det är jättebra ju. Jag kan göra så här. Och nu kan du leka obehindrat. Men du, säg ett namn på en sköldpadda. Jag heter Sköldpaddis. Sköldpaddis. Ni hör den, Sköldpaddis ska den heta. Lilla sköldpaddis. Kan jag trycka på den? Ja, jag kan göra det. Micke, nej. Sköldpaddis. Oj, Z. Okej, ja. Jag missade alltså på riktigt S och så blev det Z. Ja, då fick den heta Sköldpaddis. Han vill prata med Fluffy också. Gå och gör det då. Anpassa halsband och päls. Tillgivenhet. Prata med. Så. Men... Alltså fick ni till det eller hörni ni två? Kasper tycker att Evelina är väldigt frestande. Jag tänker så här att alla kan gå in i Kaspers rum och så kan mamma. De här två få lite privacy här utanför. Ja? Måste du hitta dem till mig? Ja,
Ja, jag ska leta snart. Jag ska bara avsluta den här videon nu. Han ska prata med Plufsy först. Oj, var tog dina ben vägen? Jag älskar när katter gör sådär, de är så gulliga. Vi gör så här att Kasper får mig sen gå och lägga sig. Och katterna får gå in här också. Så. Ja, för de här står här och dejtar. Erkänn att du har tittat på dig när du sover. Beröm för anständighet. Men hur gör man då? Ja, det här var ju så här jobbigt, eller hur? Man var tvungen typ vara på sängen tillsammans eller något sånt där. Jag vet inte om de fick till det, men jag vill att de ska verkligen få till det. Och sen får det här avsnittet bara sluta. Vi lyckas här. Jag vet inte om de är blyga för katterna också. Jag vet inte om det spelar en roll. Nubu? Jag tycker det är så kul att de säger Nubu. Och så säger de Nubu när de får en ny född bebis också. Nubu! Så med det här så får det här avsnittet vara slut. Och ni får så jättebra tills nästa gång vi ses. Och nu är det ju inte jättelångt kvar. Det finns 4 katter och hundar kommer. Så jag hoppas att... jag hoppas det kommer snart. Ja, det är tur har inte så mycket med det att göra eftersom det finns ett släppdatum. Ja, ha det så bra så länge. Hejdå!